1533 eller 1451 och 1449. Mia cyklar med hastigheten 20 km i timmen. Nu ska vi ha 20 km i timmen, står där. Hur långt hinner hon på en timme? Så vi kommer ihåg V är lika med sträckan dividerar med tiden, eller den här triangeln som ni har haft, så har vi S, V multiplicerar med T. Så vi skulle räkna S då. Så för att räkna S, sträckan, hur långt hinner hon? Så jag skriver sträckan, det måste vara V multiplicerar med T. Så 20 km i timmen. Multiplicerar med en timme, så det måste vara 20 km. Detta B. 2 timmar. Så samma. S är lika med V multiplicerar med T. V är 20 km i timmen. Multiplicerar med 2 timmar. Så har vi 40 km. Hinner hon. C. Har vi en halvtimme? Nej, vad gör jag med? Så S är lika med V multiplicerar med T. Så V är fortfarande 20 km i timmen. Multiplicerar med en halvtimme. Så har vi hälften av 20, så har vi 10 km. D. En kvart, S är lika med 4 multiplicerar med, nej, V multiplicerar med T. V multiplicerar med T. Så V är fortfarande 20 km i timmen. Multiplicerar med, en kvart är en fjärdedel timmen. Så har vi 20 dividerat med 4 är 5 km. Hinner hon på 15 minuter.